Hej! Jag tänkte träffa vinnaren av Göran Bredinger-stipendiet. Men i den här miljön så... ja, vi kan se att den här verksamheten och den här killen passar inte riktigt in här. Jobbar med någonting som är lite mer jordnära, kan vi säga. Att ta vara på det som är istället för att skaffa nytt, kan vi sammanfatta det som. Vi drar ut dem istället och så ser vi vad som händer hos dem. Nu ska vi se om vi har kommit rätt. Det ser väldigt mörkt ut. Tjena! Hej, hej! Mauri. Henning. Hej, vi skulle snacka lite nu. Jag vet inte om du har tid. Ja, det är inte så mycket att göra här kanske, men jag håller på att flytta in. Du har inte flyttat jättemycket? Nej, jag flyttade in för en timme sedan. Här ska vi ha Sveriges största reparationsfabrik för kläder och skor. Ursäkta mig, kläder. Så här har vi jackor då som vi har lagat. Jag var på väg hem i januari förra året. Här borta vid Värnhem gick jag och så tänkte jag, fan, jag har två trasiga skjortor som jag behöver laga. Jag tror det är denna skjortan. Och sen så tänkte jag att fan, man kan beställa hem mat till sin dörr. Varför kan man inte beställa hem klädreparation till sin dörr? Och så gjorde jag marknadsundersökningen som fick 500 svar på bara några timmar. Och så frågade jag, har du trasiga kläder hemma som du vill använda igen? Och så sa 80% ja. Ja. Så dagen efter så drog jag till en skräddare, fick lite marginal. Och sen samma kväll, ja, kvällen efter jag fick idén då, så hade jag min första kund. Jag började cykla runt i Malmö och hämta kläder. Sen började kunder från Lund höra av sig och Staffanstorp. Fick jag köra med Volvon och hämta. Och sen så nu är det 250 ordrar per månad ungefär från hela Sverige. Plus företagskunder och second hand butiker, modemärken, e-handlar. Så det är på 1,5 år, 1 år och 10 månader har det gått nu sedan jag fick idén. Och nu är det dags att flytta in i en 300 kvadratmeters lokal i östra Malmö. Nu när du har fått det här stipendiet, vad tänker du att de pengarna, vad vill du investera dem i? Symaskiner, bland annat. För att kunna laga fler kläder, eller hur? Ja, verkligen. För sådana här företagsbeställningar, så att det kan vara skräddare här på plats. För nu har det varit underleverantörer runt om i Malmö och de får inte plats med pallar och de får inte plats med större jobb. Och nu, ju bättre det går, desto mer maskiner behövs. Så här tänker jag att här kommer det sitta skräddare. De får gärna stå också. Och sen kommer det vara fullt med sytrådar på väggarna. Och så kommer det komma in större jobb. Både privatpersoner och företag då. Så kommer det frakten direkt in. Och sen så på ett effektivt sätt då, så istället för att producera nytt så lagar man en reparationsfabrik helt enkelt. Så kommer det in och sen ut och sen tillbaka till kunden igen.